Parallelogrammens årja historier kommer ihåg det påståendet som jag har sagt innan, att alla rektanglar är parallelogram. Och ser vi här nu, men inte alla parallelogram är rektangel. Ni ser här på arjan, därför att det är varför jag har sagt det. Arjan på den här parallelogram är exakt samma som rektangel. Basen multiplicerar med höjden fortfarande. Vad är skillnaden? Skillnaden är att vi ska bekanta oss på det ordet höjden. Höjden är hela tiden om du har hittat den högsta punkten eller kanten. Hörnen, om du vill använda den ordet. Och sen rakt 90 grader till basen så hittade du din höjd. Så är det bara. Så att om du vet inte vad är det, alltså tar du den här som höjden, då är det fel. Höjden eller hela tiden är 90 grader mot basen från den högsta punkten. Varför påpekar jag den här? Det är jättemånga elever som har problem med det, särskilt i trianglar som vi går igenom lite senare. Men annars, det finns ingen skillnad hur man räknar arean på en parallelogram och en rektangel. Det är ingen skillnad. Men du måste kunna se eller definiera vad det är höjden genom att antingen mäta från den högsta och 90 grader till basen. Höjden är alltid vinkelrätt mot basen eller 90 grader. Ser ni den haken? Eller 90 grader som jag sa till er, lite kvadrat där.